er fundera på den här bilden och det jag håller i handen. Det är någonting som slår er, någonting ni kommer att tänka på. Helge, vad sa du? Fylla vattenflaskan med vatten. Varför? Vad är det som är problemet? Den är för stor. Det går inte under! Hur många har råkat ut för att läraren inte går under? Alla har råkat ut för. Vad gjorde ni då? Ja, du hade man det. Jag böjde flaskan. Du böjde flaskan? Mera? Förslag? Jag har hållit handen några gånger. Handen är en variant. Locken. Det var någon som tog det i munnen och så spottade in i flaskan. Det var också, men då vill man inte ge till någon annan. Locket är ett annat, va? Så det här är ett, så att säga, ett problem, ett vardagsproblem som jag lockat ut för. Då är det så att det finns en lösning på problemet. En vattenflaska som ser ut så här. Har du sett den? En puff. Man fyller på liggande och så dricker man som vanligt. Då kan man fråga sig. Och då har man ju löst problemet, eller hur? Vi ska se om jag... Vem är som kom på det här? Var det en manlig civilingenjör som jobbar på ett sportföretag? Vem? Du vet, redan jackan. Vad sa du? En ung tjej. Ja. Hur gammal är du? Hon är lika gammal som du. Vet ni vilket sammanhang? Det blev sen unga forskare, vad jag förstår. Men det började med att hon hade samma situation som ni. Hon spelade, jag tror det var basket. Eller var det inte volleyboll? Volleyboll var det. Volleyboll i Södertälje. Och hon råkade ut för det där. Och hon gjorde inte bara så här, eller fyllde med locket, eller böjde så nu vattenflaskan. Hon tänkte att det här går ju någonting åt. Så. Vad har Anna, 15 år, eller 15 år då i alla fall? Vi kan säga också att den tillverkas ju av Sälsan. Det gick ju en forskare som blev patent och nu spottar den ut en miljon i veckan eller vad det är. Vad hade hon för egenskaper då? Psykiska egenskaper, Anna, 15 år. Där har jag en. Kreativ. Mera? Tänker praktiskt. Praktiskt. Någon mer? Nej. Jag tror att det här är så att säga attityder som uppfinnare eller innovatörer ofta har. Frågasätt det hela tiden. Kan man göra bättre? Det gjorde de med flaskan, va? De har en vision. Det här ska jag göra. Jag ska hitta en som tillverkar den och sen ska jag få en patent och ska sälja. Många som hittar på nya idéer, de låter sig påverkas av omgivningen. Det går inte. Det har de gjort förut. Funkar inte, va? Man får inte lyssna på gnällspikar. Och så har man målmedveten så man orkar ända fram. Va? Och det är samma sak uthålligt. En del uppfinningar hennes gick väl ganska fort. En del kan ta ett halvt liv. Och det finns de som står för sin idé. Och ser möjlighet till inte hinder. Har ni de egenskaperna? Ja, det var någon av dem. Jag är en i klassen som har egenskaperna. Jag tror att det är bra egenskaper. Inte bara för att bli uppfinnare utan rent allmänt som människa. Som att jobba och ha den här inställningen i sitt jobb. Att ha den här inställningen i sitt privatliv. Och som sagt, det finns andra som tror att någon annan ska fixa problemet som de har och pratar om vad som hindrar dem, varför de inte kan göra saker. Så det här var ett exempel på en, ska vi säga, ett sätt att tänka. En innovatör. Förr heter det uppfinnare. Nu är vi lite mer så anglosaxiska, så är det innovation, innovatör. Ofta en person som är ensam och har en idé och driver idén.
Jag ska prata om de andra kategorierna också. En entreprenör och en ingenjör. Först kanske jag ska ta någon annan. Jag ska ta lite exempel här, va? Visste ni att Sverige är en av världens mest framgångsrika designer av datorspel? Många sitter på Södermalm förut. Det är rätt kul. Vi är ett litet land. Det finns 6 miljarder människor tror jag. Någonting. Och vi är 10 miljoner. Ändå så lyckas vi hävda oss så bra. Så då tänkte jag ta ett exempel och se om ni vet vad det här är för spel då. Spelare? Vem var det som visste? Spelare? Förut. Ja, jag har inte spelat det. Jag tyckte det var lite konstigt. Var kommer det ifrån då? Sverige. Sverige, ja. Det är kul. Jag såg ett tv-inslag rätt nyligen där man hade Minecraft. Jag tror det var på högstadiet, årskurs 9, för att lära ut så att säga, ekologiskt hållbar stadsbyggnad. Så fick de bygga en Minecraft som skulle funka. Ja, vem har gjort det där då? Det är ingen som vet vad det heter. Ja, det visste du. Verkligen. En kille som ser ut så där. Han är 33 år idag, tror jag. Eller ungefär. Bor på Östermalm. När han var 7 år så fick han en Commodore 128. Det är väl ingen som vet vad det är, det här sällskapet. För det är en dator som inte finns längre. Men jag har 3 barn som är lite äldre än han, men inte så mycket i alla fall. Och de har alla haft en Commodore 128 när de växte upp. I Orme, östra Stockholm. Så han fick när han var 7 år. Vid 8 års ålder så gjorde han sitt första spel. Jag har sett när han utvecklar spel, han är helt galen alltså. Det var någon tävling där de fick 2 dagar på sig ett nytt spel. Han fixade ett nytt spel på 2 dagar. Det är sådana här hacker som sitter. Det är inte lätt att köra.